Tjena Albert och välkomna till en ny Let's Play. Jag tänkte starta en single player Let's Play. För jag såg på Eriks video och jag blev lite inspirerad. Alltså jag tänkte göra den förut, men jag vet inte om jag tyckte det skulle vara någonting kul att se på, men jag tror det ändå. Så i alla fall jag har hittat en seed. Så vi ska starta en ny värld. Så vi ser här. Jag kan kalla den bara för Let's Play Minecraft. Jag vet inte vad den kommer heta än, men får vara Let's Play i alla fall. Då ska vi survive. Jag tänker inte hålla på för det är fuskigt. Och den sidan är inte någon cheat eller fusk i alla fall. Jag letar inte den efter att ha någon fusk. I alla fall det är, du ser, 199.115.204. Ska vi se. Jo, det är rätt. Och sen Create New World. Vet jag inte om min dator är så snabb just när jag spelar in. Ja, det gick jättesnabbt ändå. Okej, så. Här verkar vara den sidan som jag hittade. Ja, i alla fall. Det är ett berg här. Ska nog börja hugga trä som man typ alltid börjar. Ja. Och jag ska inte bry mig för mycket om hur landskapet ser ut, alltså att de är hungriga i träd, så brukar jag alltid sätta tillbaka en sapling. Vad gör det om det inte finns ett träd liksom? Får hoppas att få en sapling så vi kan fixa mer. Vi tar det där nere. I alla fall, det som var bra med den här sidan var att jag älskar forest och forest hills, som jag tror det är. Det här är bara forest. Det var i alla fall en av den här sidan var det forest, nu ser jag forest hills. Och där har vi grisar, måste vi döda. Tja. Dö. Tre, det var nice. Det var en generös gris. Okej, två till och ska vi döda en till. Dararara. Så. Okej. I alla fall det som var, vi kan döda en till. Det som var bra med den här mappen var att som sagt det var Forest Hills och de såg väldigt bra ut om man kollar här bak. Eller just det här berget. Och sen så var det typ en säkert. Så var det typ öken där borta, tror jag. Och sen så här var det nog vatten. Eller? Ännu mer forest hills. Det här var riktigt snyggt. Okej, så jag tror jag ska bo här. Jag vet inte om jag ska bygga ett hus eller om jag ska bygga min i berget. Tror jag vill hugga ner lite mark här och göra typ någon park. Eller något sånt. I alla fall vi hugger ner till träd. För vi har inte hur mycket tid på oss innan vi natt. Och jag ska försöka att inte dö. Prio 1. Men det är inte lika farligt som hardcore-serien. Jag ska bara kolla. Så. Jag ska ha hard på också. Så. Det är roligast. Kan jag krafta. Så som workbench. Eller crafting table som det heter nu. Tror, eller nej, det har aldrig hetat crafting table. Det hette, man kallar workbench för länge sedan innan de kom med text. Jag har haft Minecraft sedan alfa, så jag har haft det typ tredje år jag har det. Men jag har inte kunnat spela in. Oj. Så det är därför jag inte har gjort det. Plus att, ja. Jag har inte tänkt mycket på det. För att jag har spelat, i alla fall. En axe. Kan vara bra. Och sen så en pickaxe. Så. Och ganska mycket fort alltså. Ja.
Och jag vill hugga ner lite träd så det inte blir för mörkt, för då kommer typ massa monster gå på mig. Men jag tror jag ska börja med att bo inne i berget där, bara bygga någonting, jag vet inte vad, men... Okej, vart har vi solen? Nästan klockan 12 typ. Så att solen har rakt upp, tror jag. Tror det räknas som klockan 12. Okej, ska vi se. Jag hade inget, jag trodde det var musik som gick igång. Vi kan sätta på den här. Sen här har vi... lite mer träd i skugga. Enligt recordingen har det gått 6 minuter, eller klockan jag har, så det har gått 6 minuter. Vi har inte jättemycket tid på oss, så jag tror vi ska börja gräva oss in i berget så här. Var ska vi ha en dörr? Vi sätter en ingång här. Det blir fint. Okej, sen... ska vi bygga en dörr. Så kommer det bli natt snart också, antar jag. Okej, snart 7 minuter. Okej, det var inte så farligt ändå. Ja, vi sätter en... flower här. Så. Och om jag låter trutsar hade jag sett att jag spelar och försökt byggt en grej på servern som har failat. Jag byggde den här... vad heter det? Jag skulle bygga den här pingkoden på multiplicer, men det vill inte fungera såklart. För precis innan jag var klar med den efter Cube Hamsters tutorial så failade. Men jag ska nog bygga en annan av hans. För sen det där var en 10 knappar istället för 9 knappar. Så jag tänkte jag 4, men jag ska nog göra 9 knappar som han har. Och vi kan göra en pickaxe. En bättre pickaxe. Oops. Och sen kan vi göra en spade. Och de där kan vi använda för att grilla massan. Jag tror de la till det för eller nya uppdateringen eller förra, jag vet inte. Spelroll. Och sen så. Och så. Och jag tror jag kommer släppa de här videorna varje... vänta. Måndag till tisdag. Ja, typ då. Och så vill jag hugga ner de här träden så man kan se lite bättre. Utan att... några creepers attackerar nu. Vi behöver torches. Och wool. Så vi inte behöver vara där inne hela natten. Nu kommer musik. Så jag går ner och kollar här borta. Gris. Ja. Finally. Oops. Okej, okay, hela den här sidan är ju awesome. Jag kan skriva den i description också så man inte behöver pausa på videon om man tycker att det här var en djungel. Då kan jag fixa cocoa beans. Och jungle woods, vilket är en farm. Bra. Men innan, precis innan det blir natt så kan jag springa iväg bort hit. Och se om det finns någonting speciellt här. Okej, okay, det verkar inte sådana. Sugarcane finns det där.
Men vi behöver kol. Där uppe är det kol. Optifine zoom. Nej, det. Det som är bra med sådana här som är spanare, att de är fyra, då kan man hugga ner tre som är vanlig. Så behöver man inte hugga ner hela, så kan den här få växa igen. Och där är mer kol, bra. Här är också kol. Okej, jag tror det kommer börja bli natt nu, så måste vi vara riktigt försiktiga så att vi inte dör innan vi kommer tillbaka. Shit, och snabbt 10 minuter går alltså. Okej, ingenting här. Åh, läskigt ljud. Jag hör någonting röra sig. Det låter som en creeper som går på sand. Okej, alla djur, eller alla mobs låter typ likadant när de går, tror jag, men förutom kycklingar då. För de typ låter klick-ljud typ, med den nya uppdateringen. Eller 1.4, tror jag. Shit, vad mycket kol. Det är bra, men jag måste tillbaka nu så jag hinner inte hugga mer innan det blir natt och jag måste fixa mat snabbt. Åh, shit, nu måste vi skynda oss här. Jag får äta en, tyvärr. Hoppas jag inte blir någon sjuk nu. Och där var jag faktiskt ännu mer kol. Och där också. Och där. Och där såg jag förut. Oj. Det är svårt att styra. Man trycker på F8 så blir inte F8-effekten när man zoomar, fast det blir så här väldigt ryckigt. Okej, nu är jag framme. Måste vi ta oss fram dit snabbt innan det kommer monster. 35 gold, det är bra. Åh, nej. Wow! Aha, han hade tagit upp det. Aj, nej. Dö! Åh, oh yes. Åh, oh nej, dö inte nu. Dö inte. Åh. Oh. Tänk så att monster är inne nu. Okej. Ett äpple. Det kan vi äta direkt. Så. Sen ska vi bygga en ugn. Så. Sen, eller kan vi ta det här först? Nu fick vi lite ljus av det först. Men vi ska ändå bygga facklor. Och på tal om det, för ni som inte vet, att om ni undrar varför det står typ sånt där kors eller fyrkant grej, vad det nu heter det. Och sen så 0050. För att om man trycker F3 och A, tror jag, samtidigt. Eller A vet jag. Nej, det är typ F3 H, eller vad är det? Ja, då stänger man av det. F3H. Då sätter man på det. Och sen ska man se durability också. Så hur mycket det är använt av verktyget eller vapnet. Oh, där är det. Åh! Åh! Jag kan äta det här så länge. Eller jag kan äta den här först. Okej, vi måste lägga i lite kol. Kan lägga 4. Okej, jag tror inte vi skulle behöva mycket, så mycket större än så här. Vi kanske vill ha 2 dubbelkästs, så då kan vi behöva så här stort. Så här. Bara för att det ska vara ett rum som fungerar, kan vi sätta en sån där. Kan man ha vi kan crafta en till ugn. Vi kan sätta där.
Så kan man dubbelkäst där. Och där uppe också. Så man sånt bort där, men det är inget problem. Så kan man ha ett litet rum och sen så kan man ha en säng. Typ. Oj. Gör så. Nej, jag vågar inte hugga det där för det är skelett där ute. Kan jag göra så här sen. När det där är klart så kan vi koka 8 sten. Eller vi kan ta 4 så kan man använda det som är redan, ja, det som är kvar av elden där, eller vad man ska säga. Okej, nu önskar vi ha en klocka. Nu kan vi se, nu kan vi göra så här. Den där. Så. Ska vi öppna här. Så. Okej, ska man ha en säng här. Då kan vi förse en säng där också. Ja, ah, spelar allt. Det är nog, det blir nog allt för den här episoden. Vi syns nästa måndag. Ha det bra. Och tack för att du tittade. Hejdå.